Och som sagt, den här titeln är ju lite utmanande. Och orsaken till det är ju att det finns viss orsak till att jag kan ha den här titeln. Jag har inte seglat så här många 24 timmar. Jag har seglat 10 stycken. Jag tittar från början på 80-talet och sen gör jag uppehållande 90-talet. Sen jag seglar på 2000-talet. Så att ungefär 10-24 timmars och så 5 stycken ensamseglingar. Men det speciella med det här är att jag har aldrig kommit sämre än 6 totalt, om man räknar in alla. Om man tittar på dem som jämför dem som startar på samma plats, alltså för mig är det då Rönnskär eller Stora Rotholmen, så har jag vunnit 9 av de här 10 med stor marginal. Vi pratar alltså 2-siffriga distanser. Så det finns lite orsak till det här, kan jag säga så här. Jag har lite hemligheter då som man tänker ta om för er om hur jag då gör för att åstadkomma det. I ensamseglingen har jag vunnit 2. Det är överlägset. Jag har kommit 2 och 3. Sen har jag kommit nästan sist en gång. För det händer ju också. Fastnade i Bleke innanför Biskopsö 5 timmar. Jag tog det från Hallskär till Strassnäs, alltså, ungefär. Då är det lite svårt. Ja, och jag seglar en Mistral, eller Chandarassi 33. Den är från 1969. Den är i så blivit originalskick. Jag har bytt vinschar på den. Jag har rätt ordentligt skotschema så jag kan reglera min genoa. Det är en masterriggad båt. Den har också en lång skotschema i sitt brunnen för stolen, så det är bra att reglera storseglet också. Det är rätt viktigt att få bra fart på båten. Men den har ju rätt lågt lys, 1,05. Men det är en viss fördel att ha lågt lys med SXK-tal. En långsam båt ger ju möjlighet till att tänka. En snabb båt ger ju mindre tid att tänka när man ska ta beslut under segling. Så att man har en liten fördel av att ha en långsam båt. Då tänkte jag framföra en del av det som jag tycker är viktigt på mina erfarenheter. Jag har ju väldigt erfarenhet av 78 på jobbet, för jag har faktiskt aldrig seglat. Jag kan inte säga så mycket om det egentligen, men 24 och 12 timmar eller 12 timmar ensamseglingen. Och jag delar upp det i princip 4 olika saker. Va? Det är sova, vila, äta och dricka, trimma och vägval. Alltså. Sova, äta, trimma, vägval. Allt det ska man också komma. Och det finns olika vikt på den här. Här kan jag tänka mig att allt det här är lika viktigt. Alltså, sover man inte så tar man fel beslut. Äter man inte på samma sätt så kan man inte göra de andra sakerna. Men om man sen går över till ensamseglingen, då sover man förstås inte. Man behöver hjälp att dricka. Man kan klara en dag utan att äta och göra annat istället då. Trimma båt kan man använda 40% av energin till. Men man behöver då ännu mer tid för att överoperera vägval. För vägval är helt väsentligt i det här. För att vinna. Och då pratar vi inte i arméns anda, utan här har man kommit först, segla längst. Jag är tävlingsmänniska. Det är därför jag tycker det är kul. Andra kanske tycker annat är kul. Men just nu handlar det om att komma först. Segla längst. Det är båten. Och då behöver man också lite utrustning. Och självklart ska man ha GPS. Utan den så är det inte bra. Den har man ju då för att förenkla navigering. Undvika sjökort. Jag har inte haft sjökort i Cyprun. Det är bara vägen. Jag vill hela tiden ha koll på min fart. Även farten mot mål. När man navigerar mot en punkt så kan jag optimera den farten på olika sätt. Alltså, det ser jag inte på vanliga loggen. Ekolod förstås. Den säljer in på 4 meters grundlarm. Så att jag har en kontroll på om jag råkar komma larmet. Då direkt på GPSen. I värsta fall på ett sjökort och se vad är jag, har kommit fel eller något som heter. Börja grunden komma. 4 meter, lite dålig marginal mot en bränning förstås. Va? Men det känns rätt så bra att ha det. Autopilot är en självklarhet i ensamseglingen. Jag vet Gunnar att du inte har autopilot. Det är fantastiskt att man seglar hela seglet utan autopilot. Jag har retat dig för det där igen. Jag ser på något Nordkap och till Skottland utan autopilot. Ja, alltså det är jobbigt att se och hålla i pin länge. Mm. Man behöver energi till det. Ensamligen måste man ha händer, fötter och huvud till annat än att hålla en rokud. Det låter man en robot ta hand om. Och det är vad autopiloten gör. På natten så behöver man autopilot, för det är jättesvårt att segla och styra med bara en måne någonstans. Eller om det regnar och inte har någon måne, då går det nästan inte. Man behöver en autopilot som håller kurs hela tiden. Så att ska man vinna så behöver man de här 3 grejerna. Vi kan titta på de olika aktiviteterna. Sova, som sagt, göra vaktschema.
informera besättning om vaktschemat. Och då ska man tänka på det, alltså att det är svårt att sova de första timmen. Och nu är det 4 timmar segling så, och de första 8 timmarna så kan ingen gå och sova. Nej. Man har liksom inte ro att göra det. Utan man ska bara vila förstås. Man kan inte planera in att man verkligen ska sova så man tror att man är pick on fire mitt i natten. Det är lite svårt man får. Och det är svårt att sova kryss självklart, undvik kryss på natten. Och sen där med att skeppan, man måste släppa ansvaret när han ska sova. Han kan inte sova annars. Han måste ha någon att överlämna det till. Då kan han sova. Kan vi ta och titta på den här bilden där kanske? Det får i princip här säger jag lite grann hur de kan förbereda sig rent mentalt. När vi träffas då, lite plan på hur vi ska komma igång på morgonen, va? Och har ju i princip 11.45, Diana lämnar bryggan. Och sen då finns det R, N och T. Vi ska titta mer på det där för dig, va? Då ska de förbereda sig här för att inta sina olika roller. Va? Och så startar man då 2.10, va? Sådär, säkert ombord, säkert navigering, tränar med Diana, går igenom i princip räddning och sådär. Va? Så att man överbordknappen finns på GPSen, den enkla, men vad händer om det verkligen sker? Vad händer? Hur ska jag slänga min räddningslina och hur ska jag stanna, hur ska jag gå tillbaks och sådär? Va? Får man ju träna på lite grann. Det har aldrig hänt, jag har aldrig gjort det, som tur är det kanske. Sen principen lite grann, när jag då sover så är det ju bra att någon annan har lite hum om hur man väljer väg, det här som är så viktigt. Och då får de träna på lite grann mentalt på det här att inte kryssa på natten och stilka mellan öar. Får man vara med men om man ska hålla sin reaktion och sådär. Kan bli där vidare. Så, och så har vi då den här vaktschemat. Vaktschemat 12 till då, och sen mitt i natten kommer ju senare här va. Där 6 på morgonen, 11 på morgonen, det här är hela, just 12 till 12 va. Då kan man se bokstäverna här för tydliga olika skepnader. Kan vi berätta upp en aning? Skepnader är då för mig en skepnad. Navigatör N, trimmare T, rorsman R och frivakt F. De har olika uppgifter och de får finnas på olika ställen i båten. Alltså klättrar man på varandra, framförallt om man är mer än 4, alltså 4-5, då är det ju lite tråkigt. Så man måste ju veta att man verkligen håller sig undan. Har man frivakt och inte vill sova, då ska man inte hålla på att sitta sittbrunnen och störa andra och sådär. Och så gäller det att få in det här och sätta upp vakterna då för de här olika personerna. I det här fallet var det både 4. Och byta skepnad var 4 timme ungefär. Mellan de här, alla på har sina ansvar. Och vi kan stänga av den där. Sådär, äta. Jag brukar ha en varm måltid förberedd. Jag gör en gryta kvällen innan, kokat ris. Och klockan 6 på kvällen, då, när man ser 6 timmar, så värmer jag den tillsammans med riset. Och så serverar vi den bara. Det är ungefär vad vi har som varm mål i 24 timmar. I övrigt så kör vi mackor, frukt och självklart att dricka och kaffe. Det är väl vad jag kan säga. Sedan man 48 och 48 timmar så gäller det säkert mera regler, då måste man förbereda sig bättre. Kolla på att laga mat ombord när man ska segla fort. Det är ingen bra lösning, alltså. Det funkar dåligt alltså. Om man inte riktigt har en väldigt stor båt och sådär. Mistralen är ju, förvisso är den 33 fot va, men det är en kommersiellt inredd båt. Den är lite större än din va, men det är ju samma styrka. Det är samma styrka. Ja. Trimma då. Det är viktigt. Glömmer man att trimma, då kan man lätt tappa en knop. Och en knop för lång tid, det är 15-20% av sin hastighet. Det kan man alltså förlora om man glömmer att trimma. Man slappnar av liksom, under en period. Då kan det mycket lätt hända. Så att mina regler är alltså, var 50 minut, kolla telltracen i seglen. Alltså, man måste man ha på rätt ställe, så man verkligen har koll på det. Och jag har koll på min gen. Den ska stå längst upp, den ska stå på mitten, den ska stå längst ner. Va? Och då är det skotpunkt och skotin som gäller att hela tiden trimma så att det verkligen blir rätt. Och stolen ska ju självklart inte skotas för hårt. Det brukar man ju oftast göra. Man har sett så mycket båtar ute på man har mött som har alldeles för hårt skotat stol. Även genom att den ska ju i princip släppas ända tills telltacen är lovat släpper och sen tar man hem lite grann. Och hela tiden ha den som en punkt. Va? Det går fortare alltså. Och sen på halvin släppa ut på ett god punkt, rätt långt ner i lägen. Men det är självklart olika båtar.
en trimaran eller en katamaran till och med på ett helt annat sätt än en sån här båt. Och båtfarten förstås, den koll man har en referenshastighet någonstans på GPSen. Och så fort man är under den ska man egentligen ha ett larm på GPSen också. Larm, nu, gör något, du stegar för långsamt. Det hade varit väldigt praktiskt att ha blivit ett sånt larm, det var inte så. Och vid varje kursändring, det vill säga när man rundar punkt eller går runt en ö, så ska man titta på den här skotpunkten. Verifiera eller rätt placerad alltså, helt enkelt, så att det blir skotet. Och sen ska vi då tänka på det här med besättningen. Besättningen ska ju läras upp. De ska också trimma när man inte är närvarande. Va? Den här trimmaren, han ska ju verkligen göra det också. Va? Sen då seglsättning. Spinnaker är ju ibland väldigt viktigt. Framförallt när det är liten vind. Då är det spinnaker som gäller om man ska segla fort. Men så fort det är lite mer, då kan man glömma spinnaker. Det är onödigt bara. Man kan tänka sig på länsen skulle man sätta upp en spinnaker. Men blåser det hårt 6-7 sekundmeter så går det ofta lika fort med bara genom. Är man på sin maxhastighet, va? Alltså man, i min fall är det ungefär ja, 6,8 knot eller sånt där, va? 7 knot. Va? Då ligger man där med genom, då behöver man ju spinnaker. Det är bara jobbigt. Men när det är liten vind så behöver man ha det. Det kan man även segla på halvvind. Nu har jag en vanlig kommersiell spinnaker, det är buk. Jag har ingen genacke. Det hade ju varit väldigt bra. Någon gång ska jag investera det också. Reva, strunt i reva. Varför det? Självklart är det 14 meter per sekund man ska göra det, men det är ju väldigt sällsynt. Va? Och det gör man ju helt enkelt. Låt bli att kryssa. Enkelt. För det är ju bara kryss som man egentligen behöver ha reva. För det är då du får logir i båt och så. Så att låt bli att kryssa. Då slipper ni reva. Det är mitt budskap. Och sen då när man, om man har revat. Glöm inte att ta ut det där revet när det börjar mojna. Jag har hänt mig faktiskt att man har haft ett rev uppe och sen har det gått en timme efter att jag har mojnat. Ja, visst, jag har ju mer segel egentligen. Kan man ha sett ut där revet? Ja, vägval. Nu kommer det till det viktigaste. Och då måste vi börja med att förbereda oss. Och den förberedelsen är till exempel att kalibrera båten. Men jag behöver en referensdistans. Jag behöver alltså veta hur långt min båt går. Hur långt den kommer på en viss tid. Och det måste jag känna till i alla lägen. Och så ska jag förbereda en karta. En egen karta. Det gäller inte med sjökort. Glöm sjökortet. Ni måste ha en egen karta i vilken jag har noterat min referensdistans. Så att jag alltid har den tillgänglig. På Fördiana så har jag en par referenser. Vi har en på 2 timmars distans. Om jag seglar 6 knop så är då det 12 sjömil. Och det är en viss längd på kartan va, som jag då noterar in. Det här med distans, referensdistans, den beror ju helt på vad det är för vindar. Va? Och medan blåser väldigt lite så är det ju... Jag diskuterar 2 knop någonting va, beroende på vilken bog jag seglar på. Va? Blåser det hårt så är vi, för Diana i alla fall, så är min referensdistans ungefär 6,5 knop. Och det ska måste jag räkna på. Så fort jag ligger under det så måste jag reagera. Nu i den karta jag har så har jag noterat... Kan vi titta på den kartan? Ta den där, va? Mm. Så har jag noterat 6 knop som referensdistans. Jag har tagit ut en gammal bild på punkter ur de äldre karta på Kusaklubben någon gång i 80-talet. För den hade rätt skala. Den hade rätt antal öar inritade i sig sådär, så den var rätt bra. Och den har jag haft ända sedan dess. Va? Jag har inte haft tid att göra den bättre. Och den ser ut så här, den kartan. Alltså. Den är väl tunna, skyddad mot regn och sådär. Och den har längst ner en referensdistans. Vi kan låta den här gå runt. Ett av mina hemliga vapen här. Du ser inte den här. Ja. Du ser inte den här längre. Nej, jag ser den här. Det här är lite, alltså jag har mina typiska skälar. Du får göra en egen. I alla fall, min referensdistans finns här nere, det står sjömil här då. Och på den här kartan så är det här, det är 2 timmar. På den här på så har jag 2 timmar. Så i handen har jag 2 timmar. Då tar jag mina 2 timmar då. Och så lägger jag de här, beroende på att jag startar med Rönnskär. Ja, dit. Så kan jag liksom mäta, det är som en sån här passare va. Så kan jag snabbt få reda på vad jag kommer på 2 timmar. Eller på 6, eller på 12 va. Hur det är va. Och det kan jag göra med fickan här. Jag kan göra på natten hemma när jag vaknar. Ibland har min fru märkt att jag
är uppe mitt i natten. Då har jag hämtat den här kartan. Och så har jag tränat på det där lite grann. Vad är det jag ska göra då? Så att jag använder inte bara båten utan även hemma. Ja. Så ser det ut den här kartan. Det här med träna. Jag börjar som sagt bara en, två veckor innan att träna. För att komma in i den här mentala träningen på hur ska jag välja väg. Eftersom det är så viktigt. Och det behöver jag för min planering. Va? Och även omplanering i skarpt läge när jag ska då förändra någonting under seglingen. Och jag har gjort ett mantra då, att hela tiden tänka, hur skulle jag segla om det blåser en rost till exempel. Då? Och så tänker jag igenom hur jag ska göra det då, beroende vid startpunkt. Och så går jag igenom hela skalan av alla vindriktningar. Och likadant, hur skulle jag segla om vinden vrider? Och från någon riktning till någon annan, nordost till sydost till exempel. Och det här kan ju, allt det här kan ju vara väldigt svårt, just som en skärgård. Vi har ju en huvudriktning. Det är väldigt svårt att segla om man har nordost till exempel. Då går ju den liksom rakt mot alla leder och sådär. Och det hittar väg som går tvärs den. Glöm inte att halvvind är det snabbast på. Det blir väldigt svårt då att göra det. Så att, då krävs det träning. Den träningen ingår också ett av de hemliga vapnen. Sen då, nästa är att skaffa bra väderprognos. Ni måste komma med en bra väderprognos i fickan när ni startar. Och den ska ni börja titta på flera dagar innan. För då börjar det bli rätt. Två till dagar, då vet man hur hårt det ska blåsa ungefär. Man vet också vilka riktiga. Då kan man tänka, ha nordost, då kan vi fintajma det här då. Det blåser alltså nordost, då ska vi träna på just den riktningen va? Mentalt. På natten när jag vaknar, eller i mina drömmar, va? Så jag är förberedd. Och sen ska man försöka uppdatera den innan man startar. Det kan man göra i dag, det är ju lätt. Så vi har täckning rätt bra, så kan man till och med göra det på morgonen. Ja, ensam segling, alltså gjort det på klockan sex på morgonen, precis innan jag går från bryggan, både i Norrviken och ut till startpunkten. Så har jag uppdaterat den på iPad. Så att idag kan man göra det snabbt. Och ta ut väderkartor. Om man inte har en iPad så kan man ta ut i pappersform, man kör i timme. På vind, våghöjd, regn, ljus, dimma. Nu vet jag inte om dimma hittas så bra. Man får tänka sig, kan det komma dimma? På vårarna är det ofta problem. Och var i princip skulle det kunna vara? Det kanske ner på en grej. Jag har ju varit med dimma ett par gånger och det är inte kul. Va? Men kan man segla runt dem och sådär så är det ju bra. Eller idag så är ju dimma egentligen ett större problem. Men man ska i alla fall inte vara inne i någon skrammel någonstans. GPSen löser ju de flesta. Våghöjd, alltså vind är ju riktning och styrka, men våghöjd, och det egentligen är ju det här med att ska jag gå upp på havet eller inte. Och 0,2 meter våghöjd är väl nästan gräns. Är det över det så ska man ju undvika havet. För att det går långsammare. Att prata det så kan man ha en knop långsammare när man går upp på havet som till sjö. Smult vatten är ju underbart. Ligga innanför ytterskär i Stockholms skärgård, innanför Biskopsö. Det är helt fantastiskt, bara och liksom vind med inga vågor. Då går det fort. Men kan vara blygigt. Det är den andra där. Och det är så att navigera. Ut på havet är det lätt att navigera. Och på natten framförallt. Det är ju det. Så att, men det är viktigt att veta vad vi har. Va? Regn, när det börjar regna. Ensam, alltså man sitter, om man är ensam seglar till exempel så är det sprayen och skyddar ut. Så här kan ju sitta med halvin och ha helt torrt under sprayen. Där kan jag ha den här pärlen som jag alltid sitter i. Den där hemliga. Vapnet ligger in där och långbok och sådär. Det är torrt där, även om det regnar. Men så fort vinden kommer aktivt ifrån, oj, då blir det vått. Så att, det kan vara bra att veta när det där sker. Och ljus förstås, och det är på nattseglingar, så är ju viktigt att veta om det kommer att vara moln eller inte. Beroende på var man vill ligga. Jag vill inte vara mitt in i någon ruggig ställe fullt med grunder när det är kolsvart ute. GPSen löser det mesta idag. Men, av säkert skäl så är det, kan det vara bra att bli. Sen då, planera alltid rutten innan starten. Alltså komma till start och bara tro, ja, nu blåser det så här, vi seglar dit också. Då är det dömt, då har ni ingen chans att vinna. Självklart kan ni komma kring segling, men ni kommer inte att vinna om ni inte är förberedda. Ni måste ha ett antal färdiga rutter innan ni kommer till start. Med grund av den här väderprognosen och era planer så måste den finnas. Sen går det nog att finjustera och framförallt när målgång så måste man ofta göra viss justering av det här. Ja, när man gör den här planen då,
vad ska vi tänka på, hur ska vi göra det? Satt upp fyra grundregler. Och den första är att använda den här kartan. Försök inte på sjökorten. Er egen karta. Och sen då alltid hand. Segla alltid hand. Ingenting annat. Glöm allt vad är kryss och läns är, va? Det så fort det är bandlyst. Nu går ju inte det undvika. Helt på det vet du, va? Men ha det som grundregel. Alltid handled. Det är snabbast. Det är alltid snabbast. Vissa säger att lite högre än halvvind är lite snabbare än min båt. Ja, det är möjligt att ni ser lite fortare då. Men ni har ingen marginal till liksom, öar och sådär. Plötsligt så har ni en hård bilvind och så kanske ni måste ta lite krysslag. Ja, då har ni redan filmat någonting. Det går en halvdistans bort. Om ni har lite krysslag kan klara en punkt. Sen är det enklast att segla. Det är bekvämt, helt enkelt. På länsen, även utan spinnacker, så kan det vara jobbigt. Vi måste byta spilbom och kanske om det blåser lite hårt så måste det är rädd för hipp och sådana grejer, va? Och det är jobbigt alltså. Och på kryssen självklart så måste ni slå det. Jag slår aldrig på 20 timmar. Får man slå då? Det är bara jobbigt. Ja. Sen då slipper man reva, man sa förr, oftast. Det. Man kan hålla ut med hård vind. På halvvinden. Nummer tre, just man väljer vändpunkt någonstans. Alltså börjar man välja vändpunkt, i 12 timmar så är det självklart 6 timmar bort någonstans. Där sätter du en punkt, och sen då, varför inte gå tillbaka i samma spår? Gå tillbaka i samma spår. Så har man liksom, det är lätt för sig när man planerar. Sen kan man avvika från det här, men i grundregeln är en punkt, gå dit och gå tillbaka igen. Sen väljer var vi ska göra den här punkten. Och den punkten säger armén då, långt borta förstås. Det är hans anda då. Jag säger strunt i det. Det kan gärna ligga nära startpunkten. För då har ni marginaler att kanske ta en genväg. Om du nu möjligtvis bläckar ur, för prognosen inte var rätt. Då har ni möjlighet lättare att rädda er. Men det är inte så lätt att lägga den punkten så att väldigt nära ändå. Men det behöver inte vara långt bort. Om ni ska vinna. Det är vad det handlar om. Och där, sen ska man anpassa en halvtid. Halvtid är inte 6 timmar om det är 12 timmar segling. Utan det kan vara 4 eller det kan vara mer än 6. Det kan vara 8 timmar än den punkten. Beroende på om vinden ökar under dagen eller minskar. Eller om ni har vinden på vägen. Jag ska visa några exempel på det. Sen, och det exempel kanske då vi kan ta och titta på vindri. Alltså när man har vindri så gäller det att man tänker på framtida vindar och inte tappar höjd i framtiden. Start. Och sen det blåser på det här året. Det blåser alltså, vad blir det? Sydost, va? Och så vet jag att om 6 timmar så kommer det blåsa syd. Det har min prognos här. Och jag kan segla halvvind. Då börjar jag då, halvvind. Det är vinkelrätt här, va? Och så här borta då också halvvind. Vinkelrätt. Då binder jag ihop de här två. Då får jag i princip en segling här. Och så säger jag att jag vet att jag lägger min slutpunkt där efter 6 timmar. Jag startar jag 0. Mitt på här har jag 3 timmar ungefär. Och där borta är det 6 timmar. Så. Bra. Nu ska jag fortsätta med halvin. Kör vi det då? Jag slår här borta, va? Nu måste jag slå. Jag måste gärna slå igen. Ja. Och så slår jag. Och så säger jag hej. Ja. Så. Nu är jag här vid 12 timmar. Vad bra. Halvin här till. Vad händer här då? Jag får ju kryssa upp här, va? Inget bra. Förbjudet. Jag ska inte kryssa. Så. Och hur gör vi det där då? Ja, vi kan ta till nästa bild där, va? Om jag startar här, va? Så får jag ju självklart att göra som så att jag... Om det startar där. Halvin. Jag får gå till hålet en sak istället. Först. För att inte tappa höjd. I förhållandevis till en vind som kommer att blåsa sen. Start. Och då går jag 2 timmar dit. Och 2 timmar dit. Jag är nästan tillbaka här, va? På 4. Sen har jag då 4, 8, 8. Va? Så att jag har precis tillbaka här. Och det gör jag på halvvind båda två. Och kommer tillbaka till min startpunkt. Rätta. Det här är ett väldigt enkelt exempel. Då blir ju mer komplicerade om man inte har plats till sen. Jag kan inte göra det. För det finns en röv. Det problemet har vi ju i Staffnäs till exempel. Det är svårt kanske att gå ner på nämndfjärden. Visst, det går ju att gå ner där på nämndfjärden. Alltså, men där blåser ju oftast inte. Det händer så mycket.
Så att, ja, men det är ett kan vara ett alternativ. Så. Så det var att, och det här ska ni göra då på lösa papper. På natten när ni vaknar, träna på det här då. Och mycket så här ritningar har jag innan jag kommer fram till start, va? Alternativa. Och sen så fastnar jag för det rätt bra. Ju närmare prognosen, ju närmare tiden jag kommer till start, ju bättre är min prognos, desto säkrare blir jag på de här bilderna att det här skulle kunna stämma. Och så har jag min plan, va? När jag kommer till start. Okej? Okay. Tillbaka till nästa. Så. Glöm då inte att det efter klockan 6 på kvällen så mojnar det, va? Det ska man göra med i beräkningen. Så då måste man ha lite marginal till det där. Och sen har vi då RICE 7.5. Den glömmer man ofta. 7.5, den säger att mellan två punkter, om jag har en punkt där och en punkt där, jag seglar in runt den punkten, står runda där, runda en gång. Jag får runda den två gånger, jag får runda den punkten två gånger. Okej, okay. Jag rundar en gång, jag går ner till den, rundar en gång, går upp här igen, rundar en gång till, helt okej. Okay. Det där jag rullade en gång bara. Ja, det kan jag rulla en gång till. Vad bra. Då går jag ner. Aj, jag ska komma upp. Inte tre gånger. En, två, tre, va? Nej. Det får jag inte göra. Så, aj, jäklar. Och så går jag gå iväg. Bryta där. Så jag förlorat den där bilen. Det har hänt mig några gånger. Aldrig tre gånger det där. Och det, man blir lurad av. Så tänk på det där. Det är riksregel 7.5. Det är den sista regeln. Sen då, segla på natten. Det ska man helst göra på havet. Det är mest vind där och det är enklast att navigera. Och så det här med våghöjd. Tänk på att man inte ska sitta på havet om det är för vågigt. Ja. Exempel på vägval då. Två exempel då. Det första är den här med vindrid. Alltså utan vindrid konstant. Och då blåste det, då blåste det alltså nordost. Det blir dragning mot ost, alltså ost-nordost blåser det. Så här, och då frågar jag, jag startar i det läget i Skaftnäs. Var ska jag då gå någonstans? Hur ska jag segla när jag har det här? Det här är ju rätt grunt här, jag kan inte segla så långt. Här är havet, det finns jag hinner inte ända hit i kopparstenarna. Det är för långt bort, va? För att klara det. Och in i skärgården vill jag inte gå, för det finns ingen vind. Men då, här skulle jag kunna segla. Där finns det ju någon bra ställe, va? Men dit hinner jag inte ut. Det är ett långt bort innan jag kommer dit. Här inne också med ingen vind. Det är lite skärkande på den. Ja. Vi vet inte vad vi pratar om. Det här är ju de möja, va? Som vi nämnde här, va? Vi ser vad som är. Nej, möja har vi också det rundare här. Ja. Och det här är samma sol. Ja, i alla fall. Det finns en... Det jag hittade då med tid, det var att det finns en härlig säck. Alltså, det är flashier, va? Det så många som upptäckte den fantastiska sträckan ut till det, vad heter det, Södergrund tror jag, va? Och så upp i norra kanonfjärden. En bra sträcka, säger jag. Det är lite vid just där, men det är precis bara i norra rundare. Men nu gäller det bara att utnyttja det på något sätt. Att gå dit, starten är ju själv, då måste jag gå dit. Så måste jag gå upp här från starten upp till den punkten. Sen kan jag ta det, vad ska jag gå sen? Jag vill ha halvvind. Och det som, därifrån halvvind, det är bara den som gäller. Finns bara den. Då är vi uppe här vid... Pappersgrunden, ja. Då kan jag gå till pappersgrunden. Vad bra. Då hittar den en punkt. Halvtimme. Där går dit. Och så går jag tillbaka samma väg. Precis. Och så kommer jag tillbaka. Problemet med den det är att jag är 2 timmar för tidigt. Än. Man följer min grej. 2 timmar för tidigt. Ja, inget bra. Ja, vad gör vi då? Ja, men då fortsätter jag. Då går jag upp dit istället. Hit ut kanske. Där går ju inte. Här är ju en massa öar i vägen. Och här måste jag få lite kryss. Va? Men det är ingen bra heller. Alltså, det finns ingen bra. Va? Här. Bara 2 gånger. För det går ju inte. För jag får inte segla flera gånger på de här sträckorna heller. Va? Så det finns liksom ingen marginal. Ja, möjligtvis dit upp då. Och så kostar på sig det kryss. Och så tillbaka igen. Och så hela vägen tillbaka. Men då finns det inga marginaler att jag har utnyttjat alla punkter. Så, men jag hittade här, det var mycket enkelt. Jag gick henne tillbaka till Farfarsgrund och så in i mål. Så att den runde jag 2 gånger i samma segling. Och då såg det ut ungefär. Och det var det som hände i våras på den seglingen. Och då blåste det annorlunda. Då blåste det sydost istället, huvudsakligen. Men det var vindrig. Sydost. Ner mot ost nästan
Och sen mot kvällen så började det gå ner mot syd igen. Och morgna. För vi hade ett inbrott som gick så. Och sen gick det på det sättet. Ja, och då startade vi på samma ställe. Och vad väljer vi då? Vad finns det här för att, som vi ska till? Och det är ju så självklart. Det är ju Svenska Högarna. Det finns ingen annan. Det är ju den som ligger där borta. Det är den har. Och då, till det här kommer jag att det är havet. Enkelt att segla. Och jag var rätt trött då. För jag hade precis genomgått en tarmoperation. 4 veckor innan, eller 8 veckor innan. Var lite trött sådär. Och lite orörlig. Och tänkte, jag sätter mig sittbrunnen så låter jag båten gå. Och det var liksom vad jag gjorde. Jag fick en liten kryssben här. För att klara skurhatten. Det var lite för tajt där va. Jag fick hålla en hård bil vind där. Men annars så var det ju helt perfekt. Och sjögången var 0,2 meter. Mer var det. Men den tilltog. Så att jag, när jag kom ner här så tilltog lite grann så att det var lite mer sjö. Men då hade jag vinden lite snett aktivifrån. Så det var liksom inga problem med vågorna. Men det regnade. Det började regna här någonstans på havet. Och då började den här besluten man tar lite jobbiga att ta och sådär. Man får tänka på annat. Hålla sin loggbok i någon annan och sådär. Ja. Och där tog jag lite fel beslut. Men hur som helst, jag kommer fram hit. Och där har jag fått en plattläs. Och det var det som var felet. Jag får en plattläs rätt i mål. Och den här blåser 10 sekundmeter. Och en plattläs 10 sekundmeter när det regnar, det är inte så kul alltså. Och det är lite skrabbel. Det finns en del bränningar inne som ni kanske vet. Om man, det gick fort. Plötsligt var jag nästan i dem. Så att det var lite pirrigt. Och den aldrig var lite fel beslut att man kom in i det läget. Och så blev det lite vått i sittbrunnen. Det regnade min nacke så. Den loggboken blir ju vått. Det var inget bra. Ja. Och sen kom jag gå en timme till förstås. Det gick för fort. Och så felplanerat. Men då har vi den här fantastiska extra punkten. Som någon har lagt in. Malma. Jag vet inte hur många som har tagit den. Den ligger helt perfekt. Här. En halvtimme ifrån. En timme precis perfekt. Ut ner hit och så upp igen. Problemet är morgonen är ju att jag kommer kvart för sent. Jag förlorade 3,2 distansen så på en avdrag i det läget. Så det var ett antal fler att gå in. Jag skulle självklart ha fallit av, gått direkt hit, gått upp till vad heter punkten nu igen? Ja. Färgskrönet! Och sen ner hit. Då hade jag alltså gått in ytterligare en 5 distans ungefär. Säkerligen. Men fel beslut tar man, och det gör alla andra också, som tur är. Men kanske inte nu längre, om ni nu har använt de här grejerna så kanske ni inte tar beslut, och då får jag helst att vinna i fortsättningen. Ja, det här var ungefär det jag ville berätta om, min upplevelse. Hoppas att ni kan ha tagit till er några hemliga vapen. Här, jag har en fråga. Du resonerade kring en väldigt lång sträcka, några kanonsfjärden ner till Södergrund. Jag brukar bli lite orolig när jag ser så långa sträckor och resonera kring vad gör jag om det mojnar så att jag inte klarar att ta den sträckan och inte har liksom några punkter att falla tillbaka på som är godkända. Jag har ju så här, det finns ju några punkter, det finns flera stycken i det här fallet. Ja, men inte om jag har kommit en bra bit. Då har... Här ute har du, ja det är riktigt, här ute blir det svårare va? Men i det här fallet var det, prognosen sa ju, ja. 7 per sekund hela dagen, ja. Inga problem. Så, men det är riktigt, det måste man ha med i beräkningen, att man har en aning av. Helt klart. Jag råkade ut för det förra gången, för ett par år sedan, i ensamseglingen, när jag låg i stilka. Var det 5 timmar låg jag still. Prognosen sa 6 meter per sekund, och jag, då hade jag ingen bra, alltså jag ringde till Stockholm Radio flera gånger. Ja. 6 meter per sekund, bra gåsa. Helt fri, han låg i 5 timmar. Och ja, då gick jag ändå ner hit och rundade. Självklart, så här var ni upp, det blir inget problem. Det blir inget problem. Det här långa sträckor är ju ett problem om man går över till Åland till exempel. Det går ofta i flötkärn eller gjorde förr och vänder. Det har hänt någon gång att det var en fin prognos och så full fart ut och flötkärn i midnatt och så slut går in, låg det hela natten, 8 timmar motorgång hem. Ja. Det har ju också fungerat bra ibland, men det finns inga alternativ då. Nej, man ska ha sådär alternativ. Jag gjorde 24 timmar för några år, den sista 24 timmar jag gjorde det, då gick det också ut till Svenska Högarna faktiskt. Va? Men av en helt annan anledning. Vi startade här också, det var 24 timmars.
Det var ju den som var väldigt lite film. De som seglar 12 timmar som seglar längre än vi som 24 timmar. För då startar ju då på lördag morgon. Så lördag morgon blåste det bra. Sen var det kört liksom. Men vi vann överlägset totalt så när som på en distans. Trots att vi kom 2,5 timmar för sent i mål. Vi kom tillbaka 2,5 timmar för sent. Ändå kom vi två som vände på en distans. Och det berodde på att vi gick ut på havet och vaggade oss fram med dyningen. Ända ut till att vi gick tillbaka. Men att vi gick ut här, då hade jag räknat med att ta ett antal punkter norr om här i den plan jag hade. Alltså de stora nassa och de här grejerna, att ta dem hade jag. Men det visade att vi gick inte alls. Vi kunde komma dit och tillbaka. Så den marginalen fanns där ändå. Klart hade det varit helt still, men det är det aldrig på havet. Havet kan du alltid ta dig fram på. På något sätt alltså. Och framförallt under 24 timmar så finns det ju marginalen. Ja. Ja, det kan man diskutera mycket om vägval alltså. Det är ju inte helt sport. Och då är frågan, den här övningen med mitt finger här och den här min karta. Finns det ingen som gör en app som löser automatiskt? Där man bara matar in sin referensläge och sen optimerar den liksom distanserna rätt och tar om exakt hur ska segla. Det borde väl komma. Eller vill vi att det ska komma en sån app? Va? Eller vill vi inte att det ska komma? För då är det ju fusk ännu. GPS är fusk. Autopilot är fusk. Det är ingen segling längre, va? Ekolot kanske också fusk. Jag ska ju titta i sjökort istället. Och den här appen som ska optimera 24 timmar seglingar. Kommer det bli fusk? Ja. Det är någonting att fundera över. För det kommer. För det är ju rätt enkel grej. Egentligen. Jag menar, vi har ju alla punkterna. Att bara liksom låta en optimeringsprogram att hitta rätt väg. Men de här förutsättningarna, det är väl inget problem. Rent tekniskt. Även med jag programmerar så jag ser det framför mig. Ja, även med den bana som vi seglar på som Strindberg kallade för kalops. Ja, kalops. Ja, massa stenar överallt. Ja, ja. Jo, men det, och den lilla bakom ögonen. Den senare kompressen, de har ju vägval efter så hemskt grymmer och allting. Jag tänker inte på vad som finns under vattnet utan jag tänker på att det blåser olika mycket. Ja, men det ska jag med. Du får ju själv tala om från appen att där kommer blåsa och där ungefär. Sen i framtiden kommer det själv gå in och klart och vässa och hämta ner vägprognosen automatiskt den här appen. Det är ju självklart så. För då blir det ännu enklare. Ja, men det är liksom klart att vässa uppdaterar sin prognos 1-2 gånger per dygn. Ja. Så att det gäller ju att veta, de klarar ju inte mycket mer. I alla fall inte om de ska ha den upplösningen som du krävde här. Och det där har vi lurat oss på någon gång när vi tyckte att nej, men Gustav Dahlén och tillbaka, det blir jättebra. För det skulle blåsa sydost hela tiden var det va. Och sen på söndagmorgonen så kommer det dimma och svag nordost. Så det blir bomkryss från Mysingen och hem till Stavsnäs. Och så kved jag, och så är det Nils Hagander då som framgångsrik 24 timmar seglar och mycket noggrann person. Ja, men jag såg ju SAD på lördagskvällen. Mm. Och vi hade ju kollat alla webbsajter som fanns och där var ingen som hade sagt något. Mm. Och då gäller det liksom, när är det prognosen verkligen gjord? Ja, men det går i sport. Där har vi ju liksom den här osäkerhetsfaktorn som gör det spännande då. Ja, ja. Jag fanns inte att leka till exempel. Nej, det var jag hade väl en bra segling ändå, men... Men just det där att ja, tekniken, den glänsande tekniken var bara skenbar därför att den hade ingen tydlig tidsstämpel på sig. Men om du har förutsättningar att du börjar med en prognos, vi förutsätter att prognosen är rätt, vad gör jag då? Är det någon delproblem? Ja, men sen nästa är ju då, vilka chanser har vi att det är rätt va? Den får ju du bedöma. Ja, jag brukar inte titta på kartan, men jag brukar gå och tänka på sånt här. Ja. Lite då. Vad skulle jag göra om jag var ute idag? Det är bra, vi har samma mantra. Ja, ungefär. Jag är inte lika, jag är mer njutningsmänniska när jag är ute. Ja, men jag njuter när jag har den mantrat alltså. Det är ju jag hoppas att ni kan ta till en del av det här. Och sen kan man diskutera mycket om det. En liten kommentar. Det är inte alltid sant att det blåser på havet. Eller att det alltid blåser på havet. Men det blåser mer än i dag. Jag gick en gång och la mig på frivakten förmiddag i strålande sol och kastade en blick akteröver och där står Understens fyr. Efter 6 timmar kom jag upp i Sittbrunnen. Och det första jag ser när jag kommer upp, Understens fyr.
Men blåste det mer inom skärstrån? Jag vet inte. Nej, det är inte frågan. Så länge sedan. Det är relation till det. Vi kan tänka i känslan att det är 6 timmar. Samma fyr. Ja. Det var en annan fyr. Exakt samma by. En annan komplikation är om man startar långt in i skärgården. Jag ligger i Trälhavet då, när jag är i Östersjön, och då startar vi ofta, eller gjorde förr, på Saxafjärden. Och det är inte riktigt bra heller, för då är det, om det är dålig vind på söndag ska man trassla sig in i skärgården. Det är inte många vägar att välja på heller. Det är Furusundsleden och den är inget kryss. Så är det ju. Jag har ju startat Rönnskär, jag har ju startat för många gånger, och det är alltid kryss. Och vilket håll är det alltid kryss? Och det är 3 timmar kryss alltså. Det får man ta med i beräkningen. Så jag försöker egentligen gå ut kvällen innan till i närheten. Vi har en handplats vid Hässelmara också, så man kan starta i Stavsnäs. Ska man vinna? För där har man ju alla med. Ska man starta med Stavsnäs? Det är nästan en grundregel alltså. Om man inte har väldigt tur med vindarna. Så är det ju så. Tyvärr är det så. Där är det man brukar starta inne på Saxafjärden och sen på målgång här ute. Men du kommer ut och vinna. Ja. Så är det. Ja. Men så är det. Tyvärr, men det är problemet vi har, va? Hur man ska kompensera för det. Ja. Okej. Okay. Ja. Tack så mycket, Per. Ja. Får jag få en kopia av den? Det kan jag ta. Tjena, bra. Den viktiga kartan också. Har du kollat att det var din karta?